Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Veckans video blir nu då en empties-video för april 2021. Jag gör alltid en empties-video i slutet av varje månad. Om ni inte vet vad en empties är, så är det när man visar vad man använder upp helt enkelt under den månad. Det kan vara liksom att man har använt upp hudvårdsprodukter eller hårvårdsprodukter, eller det kan vara att man har använt upp saker i matväg eller vad som helst i stort sett. Så visar man det helt enkelt och kanske liksom recenserar lite grann om det och sådär. Och är det nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat empties, kalenderöppningar, hauls, recensioner, unboxings, sångvideos, pysselvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, så skulle jag bli jätteglad. Nu fortsätter vi däremot då med videon. Som sagt, jag har två påsar här med saker som jag har lagt upp. Dels den här stora H&M-påsen där har jag lagt, och sen även en mindre H&M-påse. Jag kan börja med den lilla. Och så har jag de andra påsarna som har bakom till återvinningen, så jag lägger det direkt där i, när jag har visat varje grej, om man säger så. Först så har jag använt upp en hel del pappersnäsdukar. Det använder jag väldigt ofta. Så det är sånt som jag behöver köpa ganska mycket då. Och ofta, på grund av att det är sånt jag använder väldigt mycket. Det går åt. Så sånt jag brukar ofta vara med i mina empties-videos. Och sen så brukar jag oftast visa väldigt mycket hårvård och hudvårdsprodukter som jag använt upp. Nu har jag börjat visa också även mat som jag har använt slash ätit upp då också. Och så recenserar jag lite grann och berättar om det är någonting jag rekommenderar eller någonting jag inte rekommenderar och så vidare. Här har vi en ansiktsdagkräm som jag har använt upp. Och det är med märket Face Facts. Det är en sån här billigt hudvårdsmärke. Fungerar ganska bra. Ingen mirakelkräm om man säger så. Jag har i alla fall inte fått något utslag eller någonting sånt från den. Jag rekommenderar absolut den. Och den kostar... Nu kommer jag inte ihåg vad det kostade, för det var ett tag sedan jag köpte den här. Men det är ett billigt hudvårdsmärke. Så att, jag måste ju hålla mig väldigt mycket till billiga saker då. På grund av att jag har inte så hög ekonomi, om man säger så. Men det är inget fel med att köpa billiga saker. Så länge det är kvalitet på sakerna så tycker jag absolut inte att det spelar roll. Sen har jag använt upp en duscholja från Rituals. Rituals är ju ett av de få märkena som är lite dyrare som jag då köper. Men jag handlar inte där jätteofta, som ni kanske förstår. Och sen köper jag även Body Shop. Men det gör jag inte heller jätteofta, eftersom det är ganska dyrt där också. Men någon gång ibland kan jag unna mig lite dyrare grejer. Men för det mesta så håller jag mig till billigare produkter. Och Rituals är ett jättebra hudvårdsmärke tycker jag. Och de har ju även hårvårdsprodukter också. Och det har ju även Body Shop också. Och den här oljan har jag köpt 2 gånger eller 3 gånger. Så att det är ett tecken på att jag tycker den är bra. Och det här är en mindre flaska. Det här är i resestorlek. Men den räcker ändå åtminstone för 4 eller 5 duschar i alla fall. Åtminstone. Så att den kan räcka ganska länge ändå. Även fast det är en liten flaska. Så den rekommenderar jag. Annars har jag mest testat hudkrämer från... från Body Shop är det. Men Rituals, där har jag inte hunnit testa riktigt lika mycket produkter. Men några stycken. Sen har jag ätit på snacks med märket Eldorado. De här är billiga. De här kan man köpa på Willys för bara 11 kronor. Och de här har jag, just de här snacksen har jag köpt 3-4 gånger tror jag. Så det betyder att jag tycker om dem. Det är potatissnacks. Skruvar och ringar då. De är goda. Och de här, sånt här äter jag ju mest på helger bara. Nästa grej som jag har använt upp, ätit upp, om man säger så, är då Ica's
ICA Basics tagliatellepasta. Det är en av de sorters pasta som jag äter mest. Och ICA Basic är också då ett av ICAs billiga märken. Så det fungerar på vissa produkter. Vissa produkter kanske inte köper ICA Basic. Men jag köper ICA Basic på ganska mycket saker när jag handlar på ICA. För det är som sagt ett billigt och bra märke på de flesta produkter. Så att, ja, jag kan rekommendera. Allt visst för pasta i alla fall. Kostar 11 kronor en sån här påse då. Det räcker för två måltider för mig då. Och sen har jag använt ett munskydd. Det är 10 stycken munskydd i en sån här påse. Och just de här brukar jag köpa på normal. Och ett 10-pack såna här munskydd kostar 44 kronor tror jag. På normala. Så det tycker jag är ganska okej ändå. Så det är viktigt att ni använder såna här. När ni går ut och det. Och sen har jag ätit upp, eller slash använt upp broccoli. Det här är också ICA Basic. Så att, och de är goda. Broccoli är en av de grönsaker som jag älskar väldigt mycket. Och det också mättar väldigt mycket mer än vissa andra grönsaker som kanske inte mättar jättemycket. Min broccoli är också bra att äta därför att det är järn i det. Jag får järn av broccoli. Och jag har en känsla av att jag har lite järnbrist så att jag äter väldigt mycket broccoli. Det är nyttigt. Och en sån här påse på typ, vad är det? Jag tror det är till och med 1 kilo. Ja, det är 1 kilo broccoli för 16 kronor på ICA då. Så det tycker jag är rimligt. Det är mycket rimligt tycker jag. Och sen har jag lite mer pappersnäsdukar då. Som jag använder ganska ofta som jag sa. Och det köper jag lite olika märken då. Bara det är billigt i stort sett så är jag nöjd. Och den sista grejen just i den här påsen då. Det är iskabiser också fast diskmedel då. Och det här räcker väldigt länge. Det är när den är full så är det 750 ml. Och det här räcker jättelänge. Det räcker flera månader i stort sett. Kommer inte ihåg exakt hur länge men räcker väl åtminstone i minst 2-3 månader tror jag i alla fall. En sån här flaska. Så att, för diskmedel är ju drygt om man ska säga. Det är liksom, ja. Och ja, fungerar jättebra. Så att, även ICA Basics diskmedel kan jag rekommendera. Den har jag använt väldigt många gånger. Så jag vet att den är bra. Så har jag tagit slut på såna här engångshandskar från Clas Ohlson. Och det är ett 100-pack då när den är full. Och en sån här låda kostar 99 tror jag på Clas Ohlson. Och det tycker jag det är rimligt pris. För att det blir nästan ungefär 1 krona per par om man säger så. Så att det är rimligt. Och en sån här låda räcker ganska länge. Nu kommer jag inte ihåg exakt hur länge, men det räcker i alla fall några månader åtminstone. För jag använder dem inte riktigt kanske varje dag, men jag använder dem åtminstone såna här några gånger i veckan i alla fall. Sen har jag även ätit upp, slash använt upp färskost. Det är också ICA Basic. Och den är bra. Man behöver absolut inte köpa några dyrare märken tycker jag för att få ta på bra, god färskost. Utan det fungerar lika bra med ICA Basics version. Och den här har jag köpt åtminstone 4-5 gånger så jag vet att det är inget större fel på den här sorten. Så, och den kostar 16 kronor tror jag, en hel sån här förpackning när den är full. Och den räcker, det är 300 gram så den räcker alltså. Det beror ju på hur ofta man äter sånt här. Men jag äter ju sånt här några gånger i veckan. Varje vecka just nu i alla fall. Och då räcker den kanske 3 veckor kanske. Eller något ungefär. Och sen. Den här känner jag säkert igen från min smaktestvideo som jag gjorde för 2 veckor sedan tror jag det var. Och det är de här nya smakerna på ballerinakakorna. Så att om ni inte har sett den videon så går gärna och se den. Och den bästa versionen av de här tre det var nog kladdkaka smaken tror jag.
Och ja, sen har jag använt upp en hel förpackning av bomullsrondeller då. Det använder jag ju varje dag, så det tar ju slut ganska snabbt. Så snabbt, många såna här går åt. Och det här är Fine Targets version och de är billiga också. Sen har jag använt upp mer som sagt papper som jag slutar på. Här har jag ätit upp ekologiska morötter. Det är inte jätteofta jag köper ekologiskt bara för att på grund av att många ekologiska produkter brukar vara ganska dyra. Men just de här ekologiska morötterna var inte så jättedyra. Det var 150 gram och de kostade 14 kronor då på ICA. Så att, väldigt goda faktiskt. Och jag försöker köpa ekologiskt om det inte är allt för dyrt. Så. Kan rekommendera dem om ni gillar morötter. Sen har jag använt upp en burk med koffeintillskott, tabletter då. Det behöver jag tyvärr äta varje dag för att liksom kickas igång om man säger så. För att jag är väldigt trött, typ dygnet runt. Så det blir så svårt för mig annars att liksom orka med. Jag försöker ju få i mig vitaminer och sånt såklart också, men det räcker tyvärr inte, så att, i mitt fall i alla fall. Så jag äter kanske i alla fall ett par såna här varje dag. Så jag orkar med dagarna. Så såna här har ni säkert sett i mina MT-syrus om ni har sett mina tidigare MT-syrus. De köper man då på apoteket då. Sen har jag använt upp en ögonkräm från märket Lumene. Det är ett finskt hudvårdsmärke. De gör även smink. Men jag använder ju bara hudvårdsprodukter i stort sett. Och den här fick jag då i en adventskalender förra året. Deras egna då, Lumenes egna. Som jag köpte på Kicks tror jag det var. Och den här var väldigt bra. Och inget speciellt så, men fungerade väldigt bra på min hud. Så. Men det här märket är inte jättebilligt, men inte heller syndyrt. Så det är ändå, man kan ändå ha råd med det tror jag. Ändå. Hyfsat rimliga priser har de på det här märket. Ändå. Sen har jag även ätit ett annat sorts snack här. Cheetos Spirals. En sorts ostskruvar av ett slag. Med ketchupsmak. Och de var faktiskt ganska goda. Jag trodde faktiskt inte att det skulle vara det. Men det var de. Och det, jag har köpt de här två gånger tror jag. Och de köpte jag på ICA tror jag. Ja. De kan jag nog rekommendera ändå. Om ni gillar ostsnacks och så. Sen har jag ätit lite vingummi. Som jag har köpt på Tiny Tiger. De har goda vingummi, några mina, ett av mina favoritgodis. Så vill ni få ta på billigt godis så gå till Fine Tiger. Sen har jag använt upp lite mer våtservetter. Och sen har jag använt upp en fluorsköljsflaska. Sånt här använder jag varje morgon. Och det är just det här sorten som fungerar bäst för mig. Med pappersnäsdukar som jag har vett upp. Och oj. Mer pasta. Ätit mer godis då. Det här var postgodis. Skumgodis. Skumgodis tycker jag också om väldigt mycket. Och sen mer pappersnäsdukar. Det här åt jag för en smaktestvideo. Jag brukar inte äta starka saker i vanliga fall. Men jag vill äta ostbågar då med jalapenosmak. De tyckte jag inte om det så mycket. Men jag vill ju inte slänga det som jag kvar. Ja. Men det var för en video då. Som jag åt dem. Jag brukar som sagt inte äta starkt i vanliga fall. Jag har ätit upp mer ekologiska snäcksmorötter. De var väldigt goda. Sen har jag använt upp en sån här pumpflaska med flytande handtvål. Och det här brukar jag köpa på normal. För där kan man få tag på sånt billigt. Så det är viktigt att vi tar händerna väldigt mycket nu. Sen har jag använt upp en till bomullsrondellsförpackning. Det här är ett annat märke från Eldorado.
Det kan man köpa på Willys. Och här är den andra Cheetos. Cheetos-påsen då. Jag har som sagt köpt den här två gånger. Och så fick de vara goda. Sen har vi ätit andra skruvar. Fast det här är potatissnacksskruvar då. OLV. Det är märket känner nog till. Och de här har jag ätit väldigt många gånger. Så de här har jag liksom köpt väldigt många gånger. Så de här vet jag är goda. Enligt mig i alla fall. Det är inte min åsikt om man säger så. Mer pappersknästukar. De kommer alltid i mina MTS-videos. Sen har jag använt upp en liten flaska. Ja, men det är Milk and Honey. Från The Body Shop. Duschkräm. Den här kom i en Body Shop. Adelskräm som jag fick i. Födelsedagspresent tror jag det var. Förra året av mamma. Så den här har jag inte köpt liksom individuellt. Utan den kom. I en adelskräm. Och The Body Shop rekommenderar jag alltid. För de har väldigt bra kvalitet på sina produkter. Jag har självklart inte testat allting de har. Men jag har testat tillräckligt från dem för att veta att de gör bra produkter. Och så. Så att det kan jag i alla fall säga. Utan med säkerhet om man säger så. Sen har jag de här godisarna fick jag i påskgodis av mamma. Så det här är från påsken. Och då köpte hon en gott och blandat påse till mig och en annan påse med samma sorts godis kan man säga. Så det här är från påsken. Påskgodis från mamma. Sen har vi en sån här C-vitamin brustablettsrör. Det köper jag ibland för att jag tar en sån här varje dag. Så att jag får lite extra vitamin i kroppen. Såna här brukar jag visa alltid också i mina MTS-videos. Sen har jag även ätit upp slash använt upp chicken nuggets från märket Guldfågeln. Och de här värmer man ju stort sett bara. De är liksom stort sett färdiga. Sånt brukar jag äta ibland på middag. Med konfit. Så har jag ätit upp lite mer våtservetter. Och sen även ätit mer pasta. Mer snäckmorötter från, ekologiskt om man säger så. Sen har jag även använt upp som sagt mer koffeinkotletter där. Allt det här kanske inte har gått åt under just en månad, men ja, jag visar i alla fall det just för den här månaden. Sen har jag använt upp balsam från märket Inecto. Det här märket säljs på Normal. De har väldigt bra hårvårdsprodukter och hudvårdsprodukter där. För billigt, billiga priser. Eller hyfsat billiga priser i alla fall. Så att jag försöker köpa väldigt mycket av min hudvårdsprodukter på Normal. Där kostar det lite mindre. Mer broccoli. Jag försöker vara nyttig. Eller någorlunda i alla fall. Sen finns det en hel del nudlar, för det äter jag väldigt ofta till lunch just nu, nu för tiden. Än så länge har jag inte bytt ut det. Det kanske jag gör framöver när jag vill ha något annat. Men just nu så tycker jag det är väldigt enkelt att äta en sån här nudelpåse till lunch. Så, mer pappersnäckstycker. Här har jag ätit en annan sorts snacks. Och de här kan man köpa på lite olika ställen. Vissa mataffärer och Normal säljer de här. De är också väldigt goda. Mer broccoli. Mer chicken nuggets. Där är ju från olika veckor då förstås. Så det är säkert för svårt. Och sen har jag ju förstås ätit ett par fruktar. För det jag äter antingen till kött eller till chicken nuggets då. Det är det andra minimorötter som jag har köpt förut som jag har ätit. Jag tycker minimorötter är nästan godare att äta än vanliga stora morötter. För att minimorötter är lite sötare än de större morötterna. Sen har vi använt upp en till sån här pump. Handtvålflaska. För som sagt, det går åt väldigt mycket handtvål just nu. Så har jag använt upp
en tub handkräm från märket Dove. Det här har jag köpt på Normal. Det var med avokadodoft. Helt okej. Okay. Inget bra. Och de här som flaskorna kommer också från olika adventskalender då. Oj, jag var lite kladdigt. Den här kommer från en billig adventskalender som hade hudvård i. Sense. Duschgel. Och sen Body Shop. Också duschgel. Fast med jordgubbsdoft. Mer nudlar. Nudlar, lite olika smaker. De favoritsmakerna jag har på nudlar är typ antingen biff, fläsk eller kycklingsmak. Så därför köper jag väldigt mycket de smakerna. Det här är kycklingsmaken då, den blåa förpackningen. Den köper jag varje gång med sopet. Mer pappersnäsdukar. Oj, nu börjar videon bli lång här. Och sen har jag ätit bröd, sirapslimpa. Jag kan absolut rekommendera, jag har köpt den några gånger. Det är med råg i. Jag har lite svårt att äta vitt bröd och bröd mår inte min mage så bra. Så att, jag försöker köpa mycket bröd som det är fullkorn eller råg som sagt i då. Det är bättre för mig. Mer pasta har jag ätit också. Sen har jag använt upp ett schampo från märket Apoliva. Det här kom också innan danska länder som jag köpte för höstas. Apolivas egna då som jag köpte på apoteket då. Så luktar ganska gott. Lagom doft, inte för starkt. Så jag har inget att klaga på det. Sen är det jättebra. Mer broccoli har jag ätit också. Och det här har tyvärr själva pappret, alltså där det står vad för någonting försvann där i duschen. Men det här var i alla fall en kroppsskrubb från Flying Tiger. Det här är glas, så jag vet inte om jag får lägga in någon annan påse sen. Men ja, och det sista är då lite pappersnäsdukar som jag har vänt upp. Så det var det sista. Oj. Så om ni tyckte om den här videon, tryck gärna tummen upp så ska jag bli jätteglad. Jag ska se till så ni kan kommentera här nedanför och sådär. Och följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Det är här nedanför i beskrivningen står över vad jag heter där. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat, så syns vi förmodligen nästa tisdag igen. Det kommer nog förmodligen några extra videos den här veckan tror jag. I alla fall en i alla fall, eller två. Beroende på hur mycket tid över jag har att filma fler videos. Och ork förstås då. Nu behöver vi energi också. Och glöm inte heller att tvätta händerna. Eller ta handsprit. Följ alla andra rekommendationer också. Det vill säga hålla avstånd. Och allt det där är väldigt viktigt att vi alla gör det. Och så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!